Marcus Högström, hockeyn är inte alltid rättvis. Hur gick tanken efter kvitteringsmålet för Örebro? Ja, det kändes väl, jag vet inte, konstigt. Vi var rejält trötta i slutet. Vi gör en väldigt, väldigt bra match. Så jag tycker det är svårt att säga vad vi skulle kunna gjort annorlunda förutom peta in någon till. Liksom. Men han spelar bra och vi får inte riktigt in dem. Överlag så var det ett väldigt bra försvarsspel den här matchen. Vad är nyckeln till defensiven idag tycker du? Jag tycker att vi gör många saker bra och det har vi gjort hela säsongen. Sen att det blir lite dippar, det händer ju alltid saker. Men idag tycker jag vi är en av våra bättre matcher. De ser rejält rött ut från start, men ja, det känns småtungt. Du fick ju faktiskt göra ett mål idag, berätta om det. Ja, jag tog väl upp pucken från försvarszonen och spelade ut på kant och då känner jag att jag har en väldigt fart och bra glid, så jag följer med hela vägen in mot mål och så studsar den ut och öppen kasse, så att det var riktigt skönt. Nu är det ett längre matchuppehåll. Hur kommer det se ut? Det vet jag faktiskt inte. Förhoppningsvis får vi lite vila i alla fall, men det lär bli, känner jag tränarna rätt så lär det bli hårdkörning.